Jag heter Maria. Jag ska tråda mina ögonbryn idag på Natty Cole. Jag har aldrig gjort det innan, så det ska bli väldigt spännande. Få se resultatet, se hur det känns. Sen tycker jag, när man tittar på dig, du har ju lite ben, alltså du har ju mycket drag. Och då tycker jag att du ska inte ha för mycket kanter. Nej. Alltså du får inte vara överdriven såhär katt. Nej, då kommer jag träffa hårt. För det blir för hårt. Bra. Titta, du kan själv. Utan man får ha lite lätt, lite mjukare. Och nästan lite mer rundade. Inte för mycket så här. Nej. Och sen har ju du redan i dig lite form. Och den här tycker jag är fin. För den, om man tittar lite, det är ju väldigt lätt uppåt. Ja. Och det ska vi fortsätta när man trådar. Det är om att man tar bort alla fjun som finns här längst ner. Då blir det ju att den här förstärks. Förstår du? Det är samma här. Här finns det en massa fjun. Här finns det en massa fjun. Och de här fjunen sitter nästan ihop med dina bryn. Och när man tar bort de här fjunen här, här och runt ögonlocket nästan som du kan ha. Då lyfts det här fram. Gud, det är skönt. Jag tar bort mustaschen. Nej, men... spara dem. Berätta hur det känns då. Det känns jättebra. Det var överväldigt. Det gjorde inte ont överhuvudtaget. Ingen obehaglig känsla. Det kändes, det var skönt. Jag känner mig ren. Jag har lite mina ögonbryn. Mycket bättre form. De, ja. Bara positivt.